fram ett sadel snabbt. Jag träffas mest på kapp. Löpningarna på löjnan till min tissel. Min pappa gräver. Och jag gräver mig. Min mamma är grävinna. För sig och sig. Imorgon är gång. Allt är lite slapp. Så är han bekant. Löjtnant sadelknapp. Ja, det är med mig som är för detta sjöminister Jakob Larsson. Jag blev sjöfru när jag får se en grädsnipa. Jag skulle fara på lossresa till Visby. Och när vi låg i Nynäs så frågade jag kaptenen om vi kunde få på en Visbygrav. Nej, sa han. Inte när vi ligger i hamn. Men när vi kommer ut på sjön så kan ni nog få på det ena och det andra. Och där är en rättvig. Så när vi kom ut på sjön så fick jag på det ena och det andra. Men nu ska jag tala om hur det var när jag var på fest hos min general. Jag trivs på fina ställen, var också är om kvällen. På fest hos herr generalen, en hygglig karl men galen. Majoren är från fjänsten, kaptenen med i skansen. Och löjtnant Sprätte bor där. Alltså jag förstås. Och där var riksmarskalken och Branting sa på balken. Och andra fina karar som oss och staten klarar. Vi skrattar som en skata med Ellen Kaj och Kata. Och stolt gick David Bergström kring. Alltså jag för staten. Det bjöds på punch och vatten. Man drack av vara katten. Hedin för Sveriges skåla. Och Kalle Starbäck stråla. Man klev på bord och stolar. Och trampa sönder kjolar. Och tal för sköna kvinnor öls. Alltså för mig förstås. Glädjen kulminera när slutligt man sortera. Man såg herr Hinke glömma med Jakob Larssons mamma. Och konsen utav Spanien, han åt han bara fanien. Men nubben tog blott i han brast. Alltså jag förstås. Och nackspil fick man ha sen, så alla kom i gasen. Men dansade fissasen och slog i sönder glasen. Och la bort hitta nasen med hela pokulasen. Men sne var August Ljunggren blott. Och se av förstås.